En gång i tiden, då sa man att alla vägar leder till Rom. Det behöver man inte säga längre sen industrialiseringen tog vid. Och telekommunikativa metoder blev det mer effektiva sättet att kommunicera med varandra. Vi står inför en kavalkad av händelser i tiden som nu kommer. Och det är fredagen den 12 februari 2021. Och minsann, mina vänner, då är det dags. Då är det dags för fredagsmyset. Ja, det är en förundlig tid. Och det är mycket som är konstigt som vi ser utvecklas inför våra ögon eller i vårt blickfång. Och ingen kan väl egentligen ha missat vid det här laget, åtminstone inte i den här gruppen som tittar på det här, att det ser intressant ut helt enkelt. Och vi kan väl kanske utan att gå händelserna i förväg säga att det kommer att bli ännu mer dramatik vad det lider. Och de tydliga tecknen, de står som i eldskrift på väggen. Det är utomlands en något annan situation. De här, så att säga, analytikerna har en enorm förkärlek för att utelämna en detalj som i alla fall inte anses ringa av väldigt många stormakter då, och men de är kanske möjligen något hemmablinda, och när man söker rötterna till exempel, om vi ska ta ett sånt exempel då, när man söker rötterna till det här med covid och så vidare, då kommer man in på biologiska vapen och så vidare, och så håller man på med det där, men man glömmer liksom Nobelpriset, man glömmer till och med vem som hittade det där liket en gång i tiden som hade utgjort då det här med spanska sjukan, eller hade konserverat den här spanska sjukan då. Och ja, det finns väl den ena eller andra möjligheten i det, men ja, vi får väl nog anta att man, så att säga, man tror lite för mycket om det egna landet kanske sådär, precis som svenskar är uppfostrade att tro för lite, så är det ju någon form av socialpsykologisk formatering som ligger till grund för det här. Och först som sist så ska vi säga då att fantastiskt bra, det är världsklass, och det är otroligt roligt att se hur det tar sig. Och ni märker ju själva i trådar och så vidare när det är diskussioner hur utvecklande det faktiskt är. Det kommer nya infallsvinklar på allting. Ni jagar på var sitt håll allihopa och tittar, söker, jämför, granskar, ställer frågan, vad är det här för något egentligen? Vad kan det här sättas in i för något kontextuellt sammanhang? Det är fantastiskt. Tack för att ni stödjer oss med att titta på kanalen, att ni ber era vänner prenumerera, att ni stödjer oss på Swish och Patreon med gåvor och bidrag, och framförallt då att ni fördjupar er, för det är det som kommer göra skillnaden, er ökade förståelse, och att ni i sin tur bibringar den till andra människor i er omgivning. Det där är en lätt och enkel match som vi alla är överens om. Som har hållit på med det. Det går hur snabbt som helst. Men man ska säga så här. Det har aldrig gått snabbare än vad det gör nu. Absolut inte. Det är en väsensstor skillnad på det här. Nu och för inte alls länge sedan. Vi har som sagt, vi slår ett slag för den här intervjun med Martin Ågård.
som vi kommer publicera på söndag. Vi gör oss inga illusioner om att han så att säga hade några ambitioner för någonting annat än att så att säga göra ett karaktärsmord då. Naturligtvis, och han lär enligt utsaga har uttryckt så att han har bestämt att jag är nazist och sådär. Och som alla kommer få höra så har han ju pratat med Expo och så, och Lehmann, ja, han publicerar inte någon intervju heller. Så det är som det är med den saken, och det är kanske inte så mycket att förvänta sig heller. Men vi publicerar i alla fall intervjun i sin helhet då. Och vi förväntar oss inte att herr Ågård gör det, helt enkelt. I världen, om vi ska börja lite grann där då, så är det ju så att de här turerna i de olika delstaterna går olika snabbt och tar lite olika inriktning. Men det hela bygger ju som sagt på att vilken grund ska finnas för vad i vad som senare kommer i det här. Och det är klart att det vore ju tacknämligt att ha en så att säga en rättslig grund att stå på för militären att agera och slippa blanda in den förra presidenten i det där som faktiskt har avgått då. Dock har han inte gett sig, det ska man väl kanske säga samtidigt då. Det framhärdas alltså i att ha förelegat valfusk. Och det är väl inte så mycket att be för helt enkelt nu när den bevisningen som kommer fram, kommer fram. Och man har naturligtvis sparat korten på så vis att man talar inte om vilka kort man har till slutet. Man spelar varje kort i rätt sekvens i varje utvecklingsförlopp. Det är så det är planerat, och det här så att säga är koordinerat på global skala därför att USA kan inte bli av med den djupa staten. Om inte den kinesiska djupa staten är så att säga tillräckligt eliminerad. Och Kina kan inte bli av med den djupa staten så länge som den amerikanska djupa staten finns intakt. Det här är en global företeelse, och detsamma sak gäller för Ryssland i det här. Och det är som sagt det vi ser konsekvenserna av i den utveckling som vi ser i omvärlden. Det är som vi har sagt rätt många gånger nu. Det kunde aldrig vara på ett annat sätt, och det kunde aldrig bli på ett annat sätt. Och varför är det då fortfarande så att man inte säger rakt ut hur det här är? Nu kan ju faktiskt, nu är det ju nästan rakt ut. Så vi förstår ju också att i samklang med då att dels så börjar man då närma sig då, så nämna vad som är egentligen kvintessansen i det här, eller minsta gemensamma nämnare då, så blir ju också så att säga momentet för att kunna skapa opinion kring varför man kommer göra som man gör. Det blir ju så att säga lite kortare i det här. Det finns alltså inte hur mycket tid som helst, och ibland så måste man fördröja då. Alltså skapa mer tid för att opinionen ska hinna anpassa sig till vad som kommer. Och då får man ta några svängar igen då. På samma gång då blir det lite stando som ja, ett antal timmar under gårda eftermiddagen till exempel. Och å andra sidan så gasar det ju på rätt så bra nu på förmiddagen i svensk tid alltså. Och det kan man väl säga är ganska signifikativt för att vi faktiskt kommer få se en rätt så stor dramatik här. Och dessutom är det som sagt fredag idag, och det här är någonting som kommer att göra sig på min dåliga nyhet kommer till helgen, som sagt, enligt Stockholms byråkratisk tradition då. Och det gäller alltså med fördel i det omvända också. Mike Pompeo, han tycker att det finns signifikanta bevis för att corona kommer från ett laboratorium. Och ja, WHO tycker inte det. Och Mike Pompeo tycker att WHO är korrumperat. Och det är klart att det här har vi pratat om många gånger, och naturligtvis så finns de här stora företagen och den gamla företagsstruktur som då var jordens största IG Farben. De finns alltså med i det här. Och att det fanns svensk inblandning i de sammanhangen, det tror jag inte vi behöver prata så mycket om. Och man kan till exempel titta på ASEAs gamla
logotyper från 30-talet och så vidare. Och så kan man konstatera att det där var väl ändå lite märkligt ändå. Alltså, hade ingen aning om någonting någonstans. Det var liksom ett allmänt folkmode det här helt enkelt. Det var inte mer än så. Visserligen ägdes det lite aktier här och var på till exempel i modebolaget då. Och det kan man ju, behöver man inte kriga om det var så eller inte då. Och ja, sen kan man ju följa det här framåt i tiden. Och som sagt, då är det återigen den här gamla vanliga föreläsningen om framväxten av den moderna djupa staten som är så att säga vårt steg i den, eller så att säga ansteg i det här. Och vi kliver an med den då, i så att säga den beskrivningen. Tyvärr har ju inte omvärlden riktigt den synen på tillvaron, den historiska tillvaron, av förklarliga skäl det också naturligtvis. De hade inget ASEA, de hade inget Ericsson och så vidare det här. Det var ju så. Men för oss som ser det här så är det naturligtvis viktigt att sprida det här till alla så mycket det bara går och inte gå på finter om att det här politiska systemet ska kunna förändra någonting som det är gjort för att upprätthålla. Det gäller naturligtvis samma för rättssystemet. Det är ägnat att se till att vidmakthålla det här systemet och det är då framförallt de maktstrukturella formerna som inte ska ändras utan ska bevaras. Det går igen hela vägen och det är samma visa om och om igen och det är samma gemensamma nämnare. Det är någonting som vi alla kan konstatera vid det här laget. Och jag tror inte någon är minsta osäker på om huruvida det är så eller inte. Vi kan titta på Israel till exempel. Där har man alltså ett begrepp som heter ombudsman. Det är ett gammalt hebreiskt ord som är från 1800-talet. Eller inte. Är det inte så? Varför finns de där ombudsmannen överallt? Man skulle väl kunna säga som så att finns det telefoner och möjlig avlyssning och kraftförsörjning och sådana grejer så brukar de där ombudsmannauttrycken också finnas i närheten. Det här har man etablerat kontroll och vi har sagt det här systemet är byggt på det viset att enligt svensk lagstiftning så har inte Fiskögat Nyberg mutat Gulnara Karimova och det är minst han inte enda mutan som har betalats från svensk sida eller i alla fall vad som kan se ut att vara svensk sida, men som vanligt så är det samma enskilda vinstmaximeringsintressen som har dragit nyttan medan folket då har fått höra att vi har stor nytta av det här medan vi så att säga, på sista raden i fråga om det här kanske inte har riktigt så stor nytta. Kan det vara så? Hur mycket skatt betalar de här till exempel om vi nu ska hålla på och chatta i den ändan? För det är många som tycker fortfarande att det här med pengar i den delen, alltså man måste ju förtjäna en hacka. Och det där tenderar nog att bli en rätt farlig tanke för Sverige. Och ja, naturligtvis coronahistorien eller covidiotin är ju ett medel oavsett vilken virologisk grund det här nu kan tänkas ha. Så är det ett medel för att dölja någonting annat. Och det här vet ju ni och allt fler börjar förstå att det här hänger ihop på något vis. Och som sagt, det är upp till oss vad vi gör av det här, hur bra vi förklarar det här, hur väl vi får folk att, så att säga, betrakta ytterligare parametrar och lägga dem till sin egen ekvation. Och det är som sagt en grannlaga uppgift i det här landet just nu. Det är många som tycker att det är jätte tråkigt helt enkelt just nu med den här utvecklingen. Sverige har varit i farten, eller Sverige, de här intressena har varit, de här globalistintressena har varit i farten länge. Och naturligtvis i Mellanöstern så börjar det här då att kulminera. Vi vet att Kina och Ryssland har en syn på det här. Vi vet också att de jagar samma problem som presidenten Donald Trump gjorde. Och att de inte skulle förmå sig själva och begripa att de borde koordinera det där, för annars kommer de aldrig åt det. Det finns som sagt inte. När Kina och Ryssland har tillräckligt etablerade strukturer för kommunikationsmässigt och ekonomiskt så kommer Iran att lyftas ur det här och det gör ju Turkiet också såklart. Och sen så
ja, blir det väl inte så mycket mer i konfliktskapande sammanhang egentligen att diskutera. Men det kommer i alla fall en rad olika, eller en räcka händelser här under de senaste dygnen som är värda att belysa. Och man tar det här från olika vinklar lite grann nu, och man kan säga New York Post försöker sig lite grann på att visa då att man har från techjättarnas sida och medierna har man så att säga koordinerat den här verksamheten i opinionsbildningssyfte då. Och det kan man ju tycka är lite, och om vi drar oss till minne så var det ju så att han utnämndes ju inte först, utan han så att säga prognostiserade, han blev prognostiserad president. Och det kan man ju tycka är liksom intressant i vägagångssätt som metod betraktat. Och tråkigt nog så går väldigt många människor på det här. Och där står vi nu. Det gäller att vända opinionen, och det går inte att vända den med våld så att säga, utan att få för många emot sig. Det är bara så det är. Och ja, vad ska man säga? När ekonomi är på tal så är ju många då naturligtvis i den, eller i den zonen, eller vad jag ska kalla det för, den bubblan ska vi väl rätteligen kalla det då, där man tycker liksom att det går, alla kan faktiskt sitta och tjäna pengar på pengar, det är vad som är. Men så är det inte. Och där i den tanken så kan man ju säga så här, handelsplatsen för de här finansiella instrumenten är naturligtvis en central grej. Utan en handelsplats, en marknad och det här och så vidare, så blir det aldrig någon så att säga, tillgång och efterfråga, säger man ju en del i det här. Och det kan man väl säga så här, att det kan inte enbart, det är som sagt, bara för folk vill ha tulpanlökar så är det inte glasklart att tulpanlökarna egentligen betingar något stort mänskligt värde. Det kan ju vara så att folk har då, kan man säga, känslogrundande värderingar som möjligtvis leder dem lite på villovägar själva alltså. Och det är väl ungefär dilemmat idag då då. Och många tror ju att det är bara att göra så här eller göra så här. Och om man tittar på den här debatten mellan Jimmy Åkesson och Peter Hultqvist, då blir man väl nästan lite förfärad kanske. Och när sakfrågorna är migrationen och skjutningar och såna här grejer, inte det att det är konsekvenser av någonting annat som man inte har för avsikt att adressera, då är det ju vad det är liksom. Och det behöver man ju inte liksom vara så jättesmart för att räkna ut. Man får nog ta bort liksom kärnan i cancern om man ska få någon rätsida på det här. Men som sagt, Jimmy och handväskan och Investors kontor, det är tre saker som aldrig kommer att mötas faktiskt. Och ja, Twitter kommer inte tillåta USAs tidigare president Donald Trump att någonsin få tillträde till plattformen igen. Inte ens om han kandiderar till presidentposten igen. Det kan man ju säga är lite speciellt. Det är ju möjligen så att det här presidentskapet kanske inte är till den rådande eller nu gällande konstitutionen. Det kan visa sig att den här måste skrivas om. Och då är ju den frågan en annan. En annan fråga är ju så att säga om Twitter så att säga är någonting som i grund och botten är skapat av underrättelsetjänstkollektivet för kontroll. Och naturligtvis är det så. Plattformarna är skapade på det sättet. Och det är därför man har de här techmiljardärerna. Man behöver ha dem helt enkelt för att, så att säga, fylla en roll i kulissen. Det här. Och som alla har förstått så är det ju inte Bill Gates då, och som är expert på allting i hela världen. Och det är inte Elon Musk och så vidare. Men huruvida med Elon Musk så kan vi väl säga så här, att var någonstans Elon Musk har sin, ja, trohet eller vad man ska kalla det för, sina trosföreställningar, den frågan lämnar vi öppen helt enkelt. Nettot av vad han gör i alla fall rätt uppenbart numera.
Och det får man väl säga, det måste spelas på det viset. Det går inte att spela det här på något annat vis. Det måste tas i små steg. I alla fall tillräckligt små steg för att de inte ska vara för stora, för att fler ska kunna ta dem hela tiden. Vi är ju inte någon sån här, vad ska jag säga, bredd kanal på det sättet. Vi så att säga, ledare skapar ledare, och det sker på olika nivåer i det här. Och vi är inte längst bak då i det här på det sättet. Det kan ju tyckas hårt att lämna och inte alla förstår, men det går inte så, att det måste vara fler. Vi måste vara fler som gör det här tillsammans. Och det är det här handlar om. Och det är det ni märker när de här, så att säga, resonansupplevelserna kommer. Det är precis vad det är. Och folk, människor som kanske inte förstår det här lika bra, de ser det. De ser det på, mäter känsloläget i det här. Och det är väldigt, väldigt bra. Och det är klart att många tycker då att man ska då skriva en punktlista så här och läsa som en innehållsförteckning. Men det är ju inte det här handlar om, som vi har sagt så många gånger. Utan det här handlar om de här parallella perspektiven och sekvenserna och korstabuleringen och det här. Det fria tänkandet. Hur mycket som, när händer någonting i ett eller ur ett perspektiv i förhållande till skedesförloppen ur ett annat perspektiv. Och vilka personer är inblandade till exempel. Det är ju som sagt ofta en rätt så avgörande grej. Och det kommer vi ju naturligtvis märka prov på i vad som kommer nu. Det är ju inget snack om. Och som sagt, internet är den kommunikationsplattform som gäller för den nya tiden. Det finns liksom ingen anledning att ha stenlagd väg till Rom en gång till. Det är alltså tillbaka till stenåldern är inte modellen. För samma så, då den här isolering som uppstår i så fall, eller vad man ska säga, det leder ju bara tillbaka till den punkten. Människan måste gå framåt i det här läget. Man kan inte stå kvar på den position man hade då i 1907 års allmänna medvetande. Det går inte att backa tillbaka dit på det sättet och hjärntvätta på här nu för den saken skull. Det är klart att det är några svåta drömmen, så att säga, om man då, så att säga, är lite mer framsynt än så förstår man att det ska vi nog akta oss lite för till och med. Det är nog bra om vi faktiskt hjälps åt och att alla försöker utveckla sig själva i det här och sin egen förståelse för sig själva och utifrån den förståelsen då sin förståelse för omvärlden och dess utveckling. Så är det. Och ja, det är i USA som sagt, det är en massa olika juridiska och rättsliga kontroverser, och det är ju ett antal av de här casen som har drivits är ju nu uppe för prövning, samtidigt som det bara viner in ny bevisning i sak då, och speciellt då teknisk bevisning till styrkande av de här, vad som uttrycks i de här inlagorna. Och det är ju naturligtvis känsligt, det kommer bli så att rättsliga instanser kommer att tvingas att ta ställning eller finna sig i att förtroendet för dem är förbrukat. Det är som sagt, det är märkligt om man nu säger att man vill, så att säga, man söker samförstånd, men när man är inte villig att granska bevisning. Utan istället då kommer man då att, nej, den processrättsliga grunden är inget vidare, har man ju sagt då. Själva sakomständigheterna i bevisföringen, det har man aktat sig för. Och det är naturligtvis även så att i den tidsluckan som har uppstått så att säga, klargörs ju många så att säga, spelares olika roller. Och det måste ju till naturligtvis, för det här måste saneras ordentligt. Och ingenting annat. Och det visar sig sen här nu när de senaste dygnen att ja, naturligtvis så, ja, det är bara så. Det kan inte bli på något annat sätt. Det finns inte en möjlighet ens
Och i Arizona så har man ju kommit rätt långt, och det är naturligtvis stark teknisk bevisning i det här, eller stark, den är ju vad den är liksom, den är teknisk och den har bäring liksom på vad det ska vara. Och det kommer inte kunna förskjutas av aldrig så många tidningsrubriker, helt enkelt. Och ja, det är naturligtvis tråkigt att de rättsliga instanserna är korrumperade, men allvarligt talat, om man hade en verksamhet som bygger på att man mutar statschefer, tjänstemän och så vidare, och det här växer neråt i organisationen eller strukturen, om man har hållit på i 200 år, som kineserna säger. Ja, och man bygger verksamheten på de rättsliga systemen som man dessutom har medverkat till framkomsten av då. Men då är det väl som det är. Precis som vi sa i förra, men det är liksom ingen... men det är en jätteapparat att ta bort också. Det går inte bara så där hur som helst alltså. Och man får väl nästan... ja, om man tittar på den här riksrättsprocessen så... ja, det är ju mer eller mindre löjeväckande så tillvida. Men vi kan vara helt säkra på att det här kommer att exponera en rad andra saker som har bäring på vad som ska ske längre fram i det här. Och ja, vad ska man säga? President eller inte, det är ju inte riktigt frågan om den personen. Det viktiga är att personen gör rätt. Men hur som helst, Joe Biden kommer under inga omständigheter vara president särskilt länge till. Eller president då. Det är ju som det är bara med den frågan. Det är inga möjligheter helt enkelt. Och det kommer bara mer uppgifter från omvärlden om olika förehavanden som kanske inte är direkt hedervärda faktiskt. Och här i Sverige har vi då, det börjar ju bli lite sådär nu att det handlar ju mest om att ja, göra ett löjets skimmer över det här landet. Och det är ju faktiskt rätt så välförtjänt helt enkelt. Och man säger då att man, ja, Vita havets utställningshall som heter då, det är ju liksom en, ja, det är rasism då då. Och ja, vad ska man säga? Vi kanske ska byta namn på allting alltså. Så fort det finns möjligt motsatsförhållande, så ska vi eliminera det här då. Att det ska bli exkluderande, så måste vi ta bort det ordet. Till slut har vi inte så många ord kvar faktiskt. Så det finns liksom en språklig baktanke med det där tramset också. Den här otydligheten. Likväl som att det faktiskt är bakändan också på så vis att om man så att säga klarar av att utveckla sin förmåga i den här korsstabileringsleken, då kan man ju så att säga läsa mer tydligt mellan raderna. Och då kommer ju den här delen in med sarkasmer och sådär som ett kommunikationsmoment, alltså en metod i det här. Och då blir man helt plötsligt mycket vassare. Det är liksom som ett steg där det slår om. Och där är ju det ju jättefint att se hur det här har skett. Så snabbt för så många. Det är otroligt bra. Och som ni kanske förstår så är det ju inte jag som uttrycker mig mindre komplicerat eller särskilt annorlunda. Utan det är ju något annat som har hänt. Och det har ju liksom varit tanken hela tiden att det var just det som skulle ske. Och sen måste vi så att säga föra den här facklan vidare, eller våran flammande låga då, vidare till fler människor i vår omgivning, så att vi så att säga aldrig kan falla offer för det här igen på det sätt som har varit. Och det har vi så att säga internet till, om vi brukar det rätt och vi så att säga får det ur händerna på de här människorna som har hållit på som de har gjort i 200 år. Och det kan man ju säga att nu är det inte så många som är osäkra på av de som följer det här att alltså vilken befolkning på jorden är längst ifrån verkligheten i sin egen sanning.
Det är rätt så uppenbart. Och som sagt, det är bra att kunna skilja på sanning och verklighet. Sanningen är alltid enskild och verkligheten verkar lika i ett ögonblick, alltså nuet. Och det är som det är. I Tyskland har man kommit på att ja, Tyskland är nog bankrutt 2022. Dit är det inte så långt på det viset, så ja, möjligen kan ju marknaden tycka det är lite besvärande att tänka sig då. Då kan ju så att säga effekterna komma lite tidigare om vi uttrycker oss lite hovsamt sådär. Och det kommer naturligtvis bli fallet och man måste ju hantera den här situationen också. Och det spelet accelererar dramatiskt just nu. Det är naturligtvis också så att det här, alla kan inte jobba på bank eller vara bankirer och sälja pengar till varandra, det går inte. Och många av de här värderingsfrågorna kommer ju att bli helt annorlunda, som till en följd av att vi kan inte ha samma valutafinansiella systemfunktion. Alltså pengar kan inte vara det de är idag utan att vi upprepar det här. Och det är ju svårt naturligtvis för människor då att, som vill då att det här ska vara bra eller det ena och det andra, men samtidigt så är det inte så mycket idé med bitcoin till exempel i den meningen då att om man inte har kontroll på telekominfrastrukturen, ja då kommer det ju liksom, då kommer det inte mycket att ändras som vi säger som så. Alltså den som kontrollerar den har ju så att säga, bitcoin är ju information då, och den som styr de här informationsflödena, den styr dem helt enkelt så. Och det kanske inte är meningen då att det ska ligga i händerna på enskilda vinstmaximeringsintressen. Det kommer bli lite fel helt enkelt. Och det får nog faktiskt folk börja tänka sig. När man spelar upp det här då med till exempel bitcoin nu då, som Elon Musk gör, då kan man ju faktiskt inte värja sig helt från tanken då att det finns ett syfte bakom det. Så. Och man får väl nästan tänka sig att eftersom inblandningen i olika sammanhang och de har fått finnas kvar och sen dessutom pysslar då de här, eller den djupa staten, med rätt mycket obskyr verksamhet, och då kan det ju vara en fördel att ha det här då som betalmedel till exempel. Och, men att de inte skulle ha koll på det kan man ju se då till exempel på när de kan hur lätt som helst, ja, konstatera att någon har fått så här stora värden och de förvaras här och där. Så att man får inte underskatta underrättelsetjänsternas kapacitet i de här frågorna. Man får framförallt inte underskatta de här kvantumdatorernas kapacitet och möjligheter att knäcka olika saker. Det är ju liksom lite olika nivå på de här prylarna så att säga, resursmässigt. Och det är klart att artificiell intelligens och det här, det är ju vad det är i den här delen. Och många av er nu förstår det här bra mycket bättre än vad de flesta andra människorna på jorden gör liksom. Hur säkert som helst. Och det är ju jättebra. Det är det om bitcoin, men det som sagt, det kommer vi att få se en hel del av nu närmsta tiden. Det är helt säkert och det kommer att visa sig faktiskt. När man i amerikanska sammanhang då säger att vi, ja, de vill ha ett ytterligare parti till exempel, och det är uppenbart att det republikanska partiet är, om inte lika korrumperat som det demokratiska partiet, så i vart fall på god väg. Och det här är ju liksom, man måste röka ut det här helt enkelt, det går inte. Det är bara så det måste gå till. Och då kan man ju tycka då att ju fler såna här, nu har man ju så att säga en ganska så enkel polarisering ungefär som män och kvinnor då, eller vad man ska kalla det för då. Det är den största uppdelningen man kan väl göra av mänskligheten, det är två grupper då. Så det är ju lite en given grej att hålla på med, men om man kan slå upp det här i fler då behöver det bli lite mer svensk då så där. Möjligen som har hur många polariseringskulisser som helst. Och ja, det är intressant att se, och det kan ju vara så att man spelar det så också med flit naturligtvis, därför att man förbereder det här för ett så att säga annorlunda system i så mått och än med den här partiindelningen, för den är ingen lyckad alltså. Och ja, partier är ju liksom partisering, det är delning alltså. Och det kan man väl säga så här, att då ligger man ju så att säga inom polariserings
fållan direkt. Alltså. Det är bara så. Och det är ju inte särskilt svårt att komma med korruptionen i en väska då. Och det har man ju gjort tillräckligt. Och det får vi nog tänka över lite grann i den delen. Vad det här egentligen ska vara för någonting. För det är också så att vi föds ju hyfsat obildade alltså. Och sen så blir det vad vi, så att säga, får till oss. Och vad vi förmår att bearbeta i oss själva. Som blir samhällets utveckling. Ja, det är... Partistrukturerna måste bort och det är väl inte sådär jättemärkligt. När den här banken då BNY Mellon, alltså Bank New York Mellon, det är alltså Amerikas förenta staters äldsta bank då. När de börjar lansera att de ska lagra bitcoin, då ska man ha klart för sig att den här banken har varit inblandad i rätt mycket olika saker genom över tiden sådär. Och det kanske man inte ska helt ta sådär jävla lätt på då. För att det är ju så att genom historien kan man säga då, så vad som har varit då, så då ska man komma ihåg då att när Swedbank har åkt fast för penningtvätt till exempel, så visade det sig då att den här, ja, man har hållit på med placeringar i samband med den här banken. Det här är sånt som NSA har upptäckt efter man gjorde så, eller man blev av med Keith Alexander. Och man visste det alldeles säkert innan, men så att säga, man upptäckte på ett annat sätt då kan man säga, och hanterade det på ett annat sätt. Och NSA är en del i det här, och det är förmodligen rätt så mycket korrumperat också. Och det är ju naturligtvis så att det måste också rationaliseras lite helt enkelt. Och då kan man väl tänka sig då att när man har till exempel en Henrik Reinfeldt som då står för Swedbanks placeringar, så börjar det lukta det där som inte utlandet tycks vilja kännas vid att det finns särskilt mycket. Men det är ändå så här alltså hela tiden, det går tillbaka, och vi ska nog akta oss noga för att så att säga ta för lätt på Sveriges roll här nu. Alltså det kan vi säga så här. Vi ska nog faktiskt vi skulle säga så här, skulle det visa sig att Sverige faktiskt inte, eller svenska intressen inte haft så stor roll, då skulle väl det vara ganska bra då. Så då räcker det ju med att bara bryta bort de här från spakarna, så är ju så här. Men verkligheten är nog den, alltså om man tittar genom historien över de förlopp som har varit ur olika perspektiv så där, då är det nog som det är med det här alltså. Och det som sker nu är ju heller inte någonting som, ja, det pekar inte på annat helt enkelt. Det har bäring på precis det vi beskriver. Och det brittiska kungahuset är ju då inte alls så maktlöst som man har velat låta påskina då, så ungefär som det svenska kungahuset som faktiskt inte är ett dugg mäktigt efter då 1809 då ungefär, och när så att säga högsta domstolen infördes fullt ut och kungen slapp all makt, all politisk makt överhuvudtaget. Och med den här påföljande kongressen i Wien då, när två länder gjordes neutrala och väldigt oberoende och trevliga och allt sånt där då. Hur som helst, för att kunna hålla hela den här så att säga svarta delen igång, eller vad ska kalla mörka dolda delen eller djupa delen eller vad man nu väljer att kalla för igång ekonomiskt, så behöver man ju så att säga ett system som inte är transparent helt enkelt. Det går ju inte, utan det måste ju vara dolt alltså. Det räcker ju inte med banksekretess då bara, nej. För det kommer ju myndigheterna tycka, det kommer ju gömma sig bakom det hela tiden, vi kan aldrig se ett enda brott, va? Så det går inte, utan det måste vara lite mer än så. Då har man ju det här offshore banksystemet då. Och det är de här skatteparadisen då som lyder då under brittiska kronan då istället. Och den är då representerad av det brittiska kungahuset juridiskt sett. Och det här spelar man ut då som, på så vis att man säger då att, eller man ställer frågan då öppet då, hur det kommer sig att britterna låter den här otroligt rika familjen
vara med och påverka lagstiftningen i så stor utsträckning som de faktiskt får göra nu. Det är ju väldigt märkligt alltså. På så vis. Och ja, det måste väckas den vägen. Och det är ju den här prinsessan på vift då naturligtvis som har varit dörren in i det här systemet i och med det här giftermålet. Och det kan ju vara slumpen eller inte, men det må vara som det är med den saken. Och ja, det är inte, går inte, och bankerna i City of London är också under den jurisdiktionen. Och som sagt, det skulle aldrig vara möjligt att upprätthålla om inte det brittiska kungahuset hade de här maktbefogenheterna. Det är så att säga garanten för hela västvärldens finansiella ekonomiska system. Men sen är det ju som sagt, finns det ju andra saker som styr det här naturligtvis, och det handlar ju om informationshanteringen. Och det här så att säga, nu är ju inte det moderna kriget likadant som när det här skapades. Det är helt olika saker. Och till det ska vi väl lägga då också det här med att vi inte kan sitta och sälja pengar till varandra allihopa då. Att den största marknaden på jorden, det är FX-marknaden, alltså handeln med valuta. Och det ska man tänka på. Och då ska man tänka på att i den här valutahandeln så finns det också en ackumulerad räntekostnad för valutans existens. Så alla prisbildningsmekanismer globalt sett, överallt, är smittade av det här. Så vi vet ju inte egentligen, värde är ju liksom någonting helt annorlunda än vad vi föreställer oss. Vi har ju lätt att liksom göra analogin då att det är pris. Jo, men prisbildningsmekanismen är ju skev. Det är som sagt, en tulpanlök är bara en tulpanlök. Det kanske inte är just det man vill ha när man är hungrig. Även om det där ska gå att äta tulpaner då. Så, typ. Och ja, vi har väl sagt då tidigare att något enstaka tillfälle att den här fina människan Blythe Masters, hon är väl liksom inga, ja, det är ingen höjdare helt enkelt. Alltså, dessutom finns det ja, man kan säga så här, hon och Magdalena Andersson, de var i alla fall på JP Morgan samtidigt när Magdalena var där. Ska man kanske tänka på hon som är gift med professor Jakob, eller så att säga, med Jakob Wallenbergs professor på Handelshögskolan, och han som håller sig med begreppet valutaregimen om det här landet Sverige. Det kanske man heter Friberg, alltså Rickard Friberg. Det ska man kanske tänka på också. Och det är ju naturligtvis ett jävla kulissrytteri och ingenting annat. Och det förstår alla som är på den här kanalen och som håller sig med den här typen av informationsflöden. De förstår vad det här är. Det som är tragiskt i de här sammanhangen, det är ju dels så att det är inte särskilt många som väljer att adressera det här. De är på något vis ovilliga av en eller annan anledning. Och fine, liksom, det är ju deras val, men icke detta förty så måste det till. Och fler kommer. Det är fler som upptäcker att de inte tjänar på det här i alla fall, helt säkert. Och så kommer det alltid vara, eftersom det är allt färre som blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Så det är med viss naturlighet så det här kan bara sluta på ett sätt. Och ingenting annat. Och det är väl klart att man har ju så att säga försökt i olika omgångar att slöjda till det här, och då har man då kommit fram till, ja, att eller vi tar det sen istället. Vi gör så här istället. Vi säger så här. Vad händer då? Vi märker någonting i förändringen i så att säga informationsflödet. Det ser vi också. Det tycks bli liksom å ena sidan mycket mycket mer yvigt. Det är liksom 10 000 barn räddade i mystiska underjordiska städer, och det är alltså jättemycket, alltså det är dramatik så här alltså. Och det är ju också en märklig grej då, för man vet ju då, precis som vi har sagt hela tiden, det moderna kriget består av informationshantering, och en av de enkla anledningarna är ju det att har man opinionen med sig kan man göra vad man vill, har man det inte kan man inte göra någonting. Den fundamentala delen i det här, det skiter ju, de som håller sig med de här riktigt yviga resonemangen, de skiter ju fullkomligt i det.
Ja, precis, där kan inte folk ta till sig ens. Att det ska vara så liten gemensam nämnare som möjligt liksom. Det tror väl fan att det förekommer hållhaksbusiness. Det är väl ingen som motsäger det. Men att det skulle vara 10 miljoner här och 5 miljoner, alltså volymerna blir för stora. Och det är liksom ingen, det finns ingen, så att säga, trovärdig grund. Alltså vad är det för typ av opinionsbildning när man håller på det viset? Det är någonting som gnekar betydligt i det där. Alltså det är en väldigt konstig signal. Och andra sidan då, så kan man ju säga så här att när då den här jättedramatiken, då kan man säga, vem är det egentligen som tjänar på den i så fall då? Om det, om vi vet att det drar ihop sig, för det kan vi liksom mäta ut på saklig grund att det är så här. Det finns personer, det finns händelser, det finns förlopp och så vidare. Och vi kan så här korstabulera i det. Och då kommer det. Det är snudd på rymdödlor alltså. Och det där är liksom ingen bra opinionsbildning på det sättet. Alltså. Man får inte folk att tänka själva utifrån beskrivningar där man inte kan få den minsta identifikation med egna föreställningar. Inte det minsta alltså. Det går inte. Och det där är ett mycket, så att säga, lite märkligt, ett självklart fenomen. Det här har man naturligtvis kommit på då. Så man håller sig med otalet sidor såna här, som att säga, riktiga fake news alltså. Just för det. Och det handlar ju då att i sin tur då kan man ju säga, om vi, som jag sagt tidigare, om vi hänger på i det tåget för mycket, ja, men då blir det pianistskjutningar, då blir det misskreditering, ungefär som den här Martin Agård tänkte ägna, som vi bedömer i alla fall nu, tänkte ägna sig åt för vad det gick. Och det, ni kommer ju höra själva liksom att det, ja, det, jag imponerar inte. Jag kan garantera att ni kommer inte bli imponerade av hans insats i det här. Det är helt säkert faktiskt. Och det kan man kan ju säga så här, vilken konstig grej han gör liksom. Och då kan man ju slå sig tanken så här, så där, han måste göra med flit. Ja, det låter vi vara osagt alltså, men det där, ja, nej, det där var konstigt. Men som sagt, och det kanske blir för mycket att producera det, eller så här, publicera det själv. Det kan ju vara därför också. Det kommer få avsedd effekt när ni hör det och ni delar det och så vidare. Och alla kommer ju liksom undra, vad är det här för någonting? Är det där något sätt man vill framställa sig själv om man ska vara trovärdig? Det verkar ju inte klokt liksom. Det finns några rätt så, ja, märkliga passager helt enkelt. När det kommer till uttryck då när han talar om vad han förstår och inte förstår och kan och inte kan och så vidare. Det är mycket, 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 mycket speciellt. Och när man tittar då utomlands då, så kan man säga att Politico har då gjort en analys över det svensk-kinesiska förhållandet där. Och det är ju lite tillbaka i det här som vi säger då, att det är märkligt att de hela tiden glömmer kvintessansen då. Man säger att det är Ericsson som har pressat ut Huawei ifrån Sverige. Jaha. Men den kinesiska marknaden är jättestor. Och Ericsson har mer investerat i Kina än vad Kina har i hela Sverige. Okej. Okay. Ja. Och kanske inte politikers gubbar är, ja, människor där har jättestor koll på vem Börje Ekholm är kanske. Men de kanske borde veta vad Alibaba är för någonting då, kan man ju tycka. Eller? Ja, man kunde ju se vilka som startade det där åtminstone, Alibaba eller sådär. Men det där är för svårt alltså tydligen. Eller så är det ju med uppsåt då. Vilket det nu kan vara. Och uppsåtet kan ju för sig variera, absolut alltså, men det är ändå lite sådär alltså. Ja, och ja, man beskriver då att det är en, alltså
konflikten i sin banalaste form. Sen redovisar man då sakförhållanden kring det här som alla kan se har hänt. Men alltså, om man inte förstår grunderna till det här, då blir det här, då tar man fel utgångspunkt för betraktelsen, då hamnar man snett i bilden. Alltså det är så, bilden av verkligheten blir inte rättvisande. Det är bara så. Och som vi skriver då i det här, när vi delar den, då skriver vi så här då, att det är den nivå som gäller utomlands, om ni fortfarande inte hade klart för hur långt fram ni faktiskt ligger i verkligheten vid en jämförelse med omvärlden. Då kan man väl alltså poängtera det. Det kan ju vara, man ska väl samtidigt vara lite så där lite ödmjuk för att det är kanske inte så lätt liksom att tro att det är ett litet menlöst land som bara sitter och gapar om rättigheter och världens snällaste och så vidare. Och tro att de egentligen ska vara... Men om man nu ska vara så här då, om man nu skulle vara elak och kärnan och så, vad ska man annars gå under för flagga liksom? Det går ju liksom inte. Det blir bara så. Vi kunde, alltså, vi är så att säga en konsekvens av både det ena och det andra. Och jag tycker det är lite trevligt med er faktiskt, det måste jag säga. Jag och Conny har faktiskt skrattat lite grann. Nej, det spårar ju helt sådär. Ja, hörde du den här liksom? Så här. Och så är det högläsning, va? Ja, fan, det tar sig bra. En del är riktigt roliga liksom. Så här. Ja, men då sitter vi som de här mupparna. Fast sitter i telefon då. Så vi sitter som de här mupparna på... Eller gubbarna på mupparna där på hyllan då. Liksom sådär. Och gafflar. Och ja, det är... Ja, men det är bra när de här... De behöver dra ihop riktigt långa ord. Alltså det är svensk. Och det är också en här bra grej. Att sådär rakt, kort och enkelt att inte använda de här möjligheterna att bygga ord med språket. Det finns inte på så många andra språk av någon anledning. Det är faktiskt en sån grej. Det är den nästan viktigaste delen i allt det här. Att dra ihop orden så de blir långa. Då kan man få en otroligt vass kontrast i värdeladdningen i ordet. Och dessutom kan det bli ganska roligt om man vill vara spydig liksom, eller vara sarkastisk sådär alltså. Vitsa till det lite då sådär. Men folk skrattar ju direkt när de... Och helt plötsligt så har massa människor fått en extra dimension på sin humor som inte är den sämsta. Det finns ingenting som den anglosaxiska världen uppskattar så mycket som den typen av humor. Men de har inte ett så sofistikerat instrument. De har många ord istället. Men vi kan bygga med vårt språk alltså på ett annat sätt än vad de kan. Det är en väsensstor skillnad. Och vi ska hoppa ut lite i den militära verkligheten, så säger Turkiet nu, och vi är ut och in i det här liksom. Och Turkiet vägrar att slopa S-400-systemen naturligtvis, som man måste ha för att inte bli nedskjutna av de egna leden då, djupa staten i Turkiet, efter att Biden-administrationen då säger då att nej, vi kommer att ha kvar sanktionerna mot Turkiet. Och återigen, det är oerhört tveksamt vad egentligen Joe Biden gör eller inte gör. Vad det leder till, det kan vi i alla fall konstatera, det leder precis som det ska och ingen annanstans. Om han är så att säga tvingad frivilligt, eller alltså hur det där ser ut, han spelar ju med i det här på något vis. På vilken grund det här sker, hur länge han har gjort det, vilken omfattning och vad som är överenskommet och så vidare, det må ju vara liksom på det sättet. Men vi kan vara helt säkra på att ingenting av det vi ser ske nu i vår omvärld är någonting som sker utan en bakomliggande strategisk planering och en planeringshorisont som är otroligt djup. Det är så, helt jättesäkert. Så har vi sagt det en gång till idag då. Och ja, det gäller att hålla i. Och vad ska vi säga? Det blir ju lite sådär halv echaufferat. Då får ni slå upp vad det kan tänkas vara för någonting. Och vad som är den så att säga echaufferingen, eller echauffin kanske. Ja, det är naturligtvis Jacob Wallenberg som vanligt. Och han är ordförande för Västor, för den som inte hade fattat det då. Det hade ni nog kanske kläm på. Och ja, han säger då att
Det är ju för jävligt. Det kommer ju bli hård konkurrens mot Europa nu. Det här med Kina. Okej? Men de har ju varit där. Sverige skrev ihop opiumavtal då. Ja, i mitten på 1800-talet. Ungefär samtidigt med familjen Wallenberg bildar bank för övrigt. För det var någon som inte kom på den kopplingen. Ja, och det var ju lite speciellt sådär. Och min son på galejan och allt det här som har varit då. Så det hade ju varit en stund tidigare då. Och det är väl någonting man ska hålla i minnet. Och vad ska jag säga, att det blir någonting nu. Men vad har hänt om nu Jakob Wallenberg går då, springer som son i huset hos den vice eller biträdande inrikesministern i Kina. Då är det väl någonting som man kanske ska tänka. Men hur fan var det här nu egentligen? Och hur var det där med, hur kom de in i Kina där på 80-talet? Hur gick det där till liksom? Och när bildades egentligen där Huawei? Och vad kan egentligen syftet ha varit? Och den här gubben som släppte in dem i Kina då? Hade inte han varit ambassadör i Sverige? Och var inte han någon slags mentor åt Xi Jinping? Det säger väl i alla fall att Xi Jinping borde väl ha lite koll på omvärlden och tillvaron just nu. Kanske. Och alla är väl inte korrumperade i Kina, antar jag. Och de som inte är korrumperade är väl kanske inte förtjusta i korruptionen. Och man kan väl säga att det verkar i alla fall som att Xi Jinping inte är överförtjust i Jack Ma. Men han har inte nämnt Börje Ekholm och Eriksson med ett ord fortfarande. Det är konstigt. Eller hur? Är det inte det? Någonting borde väl ha sagt. Och ja, det är viktigt att tänka på det här. Och det här är naturligtvis knöligt att förklara för omvärlden då, som inte alls har, de ser inte det här på det viset. De kan hitta det här, de kan komma på, de kan gå genom bakvägen och gå genom olika institut på olika universitet och se det här. Då kan de komma till samma sak ungefär då. Men de kommer ju aldrig till kärnan, det här med forskningen på, ja, så att säga, biologiska vapen och såna här grejer och olika virusar. Då, det är ju liksom, det klarar de ju av alltså. Men, och det är ju så att säga, vad ska man säga, hantverket eller vad man kallar det för då. Men det går ju inte liksom att, de vet någonstans för lite för att så att säga, men det var ju en svensk som hittade det där, ja, och sen då lämnade den här svensken bara där till någon sådär, så var det ingen mer. Men, och sen råkade det bli så att, ja, det blev det så framgångsrikt här med genforskning, det blev det här i Sverige och så, och sen fortsätter de då med att det här har lett till patent och så vidare. Vänta nu här. Och med gensaxen, är inte det någonting som är patenterat till exempel och så vidare så här. Och därför blir hela så här, räckan av slutsatsen som de, när de har tagit fel utgångspunkt för ett perspektiv de tror ligger här. Men de står där borta och tittar igen och det blir ett annat perspektiv. Och det där blir ju lite snett. Alltså det blir en förvrängning på bilden av verkligheten. Och det där är ju lite svårt att få folk att förstå alltså. Och det, ni som lägger ner energi, jag är väldigt tacksam för det alltså. Och eftersom det är liksom fullt skägg att hålla så att säga farten framåt här i det här. Och det är jättebra om ni så att säga försöker dra in det här internationellt. Och vi håller på med översättningar av föreläsningar och sånt där också. Så det, men det är så att säga en rätt stor apparat att hålla igång det här alltså. Men det är inte det är ingen beklagan i det, alltså absolut inte, tar det inte så, utan det måste göras, så vi kommer göra det, vi håller på, det går jättebra, aldrig gått bättre och så vidare. Men som sagt, som man har förståelse för helheten, så ser det ut i alla fall. Omvärlden, det går jävlar med inte så enkelt överallt alltså. Men hur som helst, i Kina är det alltså lite grann så att det är ingen vidare stämning för Investors vidkommande just nu. Och då menar vi inte i rättsliga sammanhang, för där finns det ju en del sånt också då. Och ja, han är ju då lydig, tycks han vara. Och vi vet ju inte heller där hur länge det här har suttit på. Och han ser ju inte så glad ut längre, kan man inte säga. Och därför nästa gång så kommer han se glad ut såklart. Givetvis. Och ja, BBC har blivit avstängt Kina då. Ja, sägs det då. Okej, men BBC då?
Var det inte någonting som hängde ihop med dem då? Som i sin tur hängde ihop med det där rasade, ja, som var med i James Bond-filmen. Ja, men lite sådär. Ja, men nu ska vi inte dra det där till. Ja, med underrättelsetjänsten och han som såg ut som Piers Morgan. Så, eller ser ut, såg ut, gjorde han, är gammal och död nu, det där. Hur som helst, Red Bee i alla fall då. Det är ju liksom ingen liten signalhanterare i de här sammanhangen. Och man sitter ju som sagt på hela kedjan. Utan Red Bee så gör BBC ingenting överhuvudtaget. Whatsoever. Då är det liksom... då får de prata för varandra i fikarummet helt enkelt. Det är bara så. Och på tal om vad den brittiska drottningen egentligen har för inflytande, så det verkar inte det konstigt att ge ett utländskt intresse så stor eller så stort inflytande över den mediala opinionsbildningen. Verkar inte det lite dumt rent ut sagt? Det får ju han i Kina där som släppte in dem på telekom där och tyckte att det var väl ingen militär angelägenhet tydligen eftersom han gjorde det. Ja, det får ju honom att framstå som ett geni helt enkelt. Ja, en veritabel stjärnstrateg kan man ju säga då om man vill vara lite sån. Ja, det är väl också lite så i det flammar upp och naturligtvis känsliga hållpunkter är alltså naturligtvis vattentäkter. Det ska man också tänka på. Det börjar brinna här och var, det har vi ju sett. Och stora rejäla bränder är det också. Det smäller saker hit och dit i en ökad omfattning. Och det är ungefär den typen av incidenter som kan ske. Det finns ingen tillräcklig strategisk planering för, eller, ja, för att, så att säga, ställa an någon 9/11-historia eller sådär, med de placering eller planeringsskeden som ligger följde efter och så här. Det är för sent, att tiden har gått i kapp. Man är offer nu för omständigheterna, vad som sker. Så planeringshorisonten har krympt nu när man konstaterar att det blir så här, att Kina stänger av BBC. Då är det inte så att Investor på Arsenalsgatan är omedvetna om vad Red Bee är för någonting. De förstår vad det är för någonting. Och så vidare. Och om man tar då den konflikten som till och med de här, ja, eller utländska medier förstår, att i Sverige och konflikten, det beror på Ericsson, om man till och med förstår, alltså utifrån det skulle man nästan kunna dra slutsatsen att, ja, men då kanske, om de stänger det där, då kanske de kunde googla Red Bee då, eller? Men som sagt, det tar emot av en eller annan anledning i det här sammanhanget. Det är också så. Och ja, det må ju vara vad det är. Och det är bara att acceptera att det är det då. Så får man ju jobba utifrån det då. Men ja, i alla fall. Det är ju lite trögt skulle man väl kunna säga. Sen, som sagt, det här med att fake news-historien för att kunna skjuta budbäraren. Det är ju någonting som växer också naturligtvis i det här skedet. Det kommer ännu mera fake news, brukar vi säga då, eller vad vi ska kalla det för. Och det är kontrollerade fake news, det ska vara fake. De producerar fake news för att många ska nappa och ska dela och förmedla för att sen bli dumskalle förklarade. Det är ju själva poängen. Man måste underbygga sina resonemang och leda dem till saklig grund, eller kunna göra det i vart fall. Man kan inte bara ta de här jättevidlyftiga historierna. Man måste utgå ifrån i alla fall att det är någon form av desinformationsinsats i det här. Det blir, som vi sa tidigare här, det blir inte riktigt seriöst på det här viset. Alltså, det måste man tänka på fort alltså. Man måste vara vaksam. Verkar det yvigt, ja, då ska man i alla fall inte bortse ifrån att det verkar yvigt. Och då har jag roat mig med då att dela det här lite grann sådär, men jag, om detta stämmer så, och så tre punkter då till exempel, och då måste man ju tänka efter så här, Eva, jaha, men vem kan tjäna på att ha den här då? Vad är liksom syftet bakom att förmedla den här värdeladdningen?
Vad kan tanken vara? Kan det vara det ena? Kan det vara det andra? Kan det vara båda? Och så vidare. Och det där måste man faktiskt hela tiden bearbeta på så vis. Och ja, antingen är det ju mer yvigt eller också så är det enklare än vad som beskrivs. Det är ju ofta så. Och det är ju ganska enkelt att se de här omständigheterna i sak. Det finns de här bolagen, det finns de här strukturerna, det finns de här personerna, det finns de här förloppen och så vidare. Det går att ta på nästan alltså. Och ändå finns det en enormt utbredd förkärlek för att akta sig för det här. Det är liksom så. Och inte sällan är en av anledningarna till att det här kommer upp, det är att folk faktiskt är egennyttiga i så motto. Det är så. De ser på situationen som så att jag måste tjäna på det här. Och därför blir det på så vis. Det är lite sådär halv svårt att hantera kan man säga. Som sagt, BBC tycker då att det här verkade för roligt helt enkelt. Nej, det tycker de inte alls. Men Global Times on Twitter då, alltså Kina kommer inte att få sända i Kina längre. Det är någonting som kanske folk borde tänka efter då. Om det är så att CNN blir avstängda eller inte blir avstängda, det ser man väl lättast då hur så att säga, respektive delstats lagstiftning ser ut i de sammanhangen. Har den upparbetats nyligen och så vidare. Det är ju den änden man ska titta då. Inte vad någon snattrig lirare säger hit och dit alltså. Man börjar rätt ända i alla fall. Ja, men har det upparbetats en lagstiftning för att man så att säga, inte ska hålla på med vilseledande opinionsbildning. Ja, men då kan man ju tänka sig att någon har gjort det av anledningen att den upplever att det föreligger ett problem i så motto. Där måste man börja där. Inte tvärtom liksom. Eller rättare sagt, många måste lära sig att tänka tvärtom i förhållande till vad de har tänkt tidigare. Så kan vi säga. Det är lite av grejen. Och ja, det är lite av hela grejen skulle man kunna säga. Och om vi skulle vara, vi sätter oss i hypotesen då att det skulle vara, ja, dolda, det skulle vara dold diktatur här och vi verkade utan att synas. Då skulle vi gömma det upp en dag såklart med allt det här. Så är det också. Och vi skulle försöka få folk att tänka och ha föreställningar som ligger och värdegrunder som ligger så långt ifrån som möjligt. Att de kan adressera kärnproblemet och det som utgör själva systemets funktion som missgynnar dem. Så måste det vara. Vi kan ju liksom inte göra tvärtom, för då slutar ju allting. Och det är ju så, om vårt syfte då skulle vara att vi skulle så att säga, tjäna på det här mest själva, ja då blir det väl bara så det går att göra. Det går inte att göra på något annat vis. Men, i alla fall, svenskt är då att bötfälla en skattefinansierad myndighet alltså. Det är speciellt alltså. Ja, man kan ju tänka sig att den är korrumperad då, myndigheter. Man kan börja där då till exempel. Så här, det här är ju väldigt konstigt då att de har använt någon app för övervakning då. Och det är faktiskt av att sanktionerat uppifrån. Och det är ju, lär inte vara den enda myndigheten som ägnas åt det, om vi säger som så lite hovsamt. Och ja, då får polisen böta 2,5 miljoner då. Men, och det där, när man skriver en sån där sak på DI, då man vill ju gärna tro liksom att det där är inte, det där kommer ta hus i helvete alltså, och jävlar alltså, det där var inte bra skrivet alls alltså, för förtroendet för systemet alltså, som betalas av skattebetalarna, och nu ska skattebetalarna betala böter för myndigheter. Till vem ska böterna gå då? Ska det gå tillbaka till skattebetalarna då eller? Alltså inte det, nej. Så i så fall, men verksamheten ska väl bedrivas ändå, så då är det som att säga så här, ja, nu får ni mer skatt, applådera här, de får böter. Ja, men man tycker då att, eller det är lätt att faktiskt att tycka att det där kanske inte är så där skitsmart då. Men okej, det är som det är också. Vi har
återigen, jag tog upp han förut då, George Shultz där, och han, George Shultz har hållit på lite, och det är som sagt, det är bra om ni kollar igenom det där med så att säga miljörörelsens framväxt i USA och det här samröret med Felix Rohatyn och det här Stanford University som vi slutade med förra gången också. Och det är också så att det är George Shultz som var finansminister då vid den tiden när man så att säga övergav guldet helt som värdefot för dollarn då under Nixons presidentskap. Och ja, det är väl lite signifikativt i tiden skulle man kunna säga. Och som sagt, det där går ju att koppla ihop till oljeindustrin ganska enkelt. Det var det som, vad som skedde på det viset. Och oljeindustrin gick väl inte direkt lottlös ur den här idiotin, eller uppsäga, men den här lilla manövern med petrodollarns införande. Det kan man väl inte påstå ändå. Och man kan väl säga så här att valutamarknaden fick ett litet uppsving också. Det var ju bara så alltså. Ja, stackars. Ja, ja, men det är så. Och som sagt, det går ju att läsa på i det där ordentligt. Det finns, alla vägar leder till dit signalvägarna passerar nu för tiden. Så det är väl inte... När det gäller de här grejerna som man håller på med i riksrättsprocessen så... Ja. Som sagt, det här är någonting som ingår i jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Och det får man inte glömma bort, faktiskt. Och därför så ser det ut som det ser ut. Tillräckligt många måste förstå tillräckligt mycket av det här nu. Och det kan ju låta lite tungt, men det är det inte faktiskt. Det är bra. Och det går mycket, mycket lättare. Spelet med Tyskland är naturligtvis jättespeciellt. Och Tyskland har naturligtvis suttit ganska hårt i stackel under lång tid, men då har det så att säga varit någon annans stackel, djupa statens stackel har det varit. Och det kryper nu fram att Merkel erbjöd Donald Trump $1 miljard för att ta bort sanktionerna gällande Nord Stream 2. Det där kan man fundera lite på, vad det här är för någonting och om det verkligen är så att Angela Merkel fortfarande inte har begripit var Tyskland ligger någonstans. Och att det här kanske inte har varit möjligt att bryta för Tyskland innan dess att den djupa staten är eliminerad på olika håll i omvärlden, möjligen. Kanske den djupa staten inte ska vara lika stark i Ryssland till exempel. Eller i Kina eller i USA. Det kan vara så. Och det ska man inte heller underskatta betydelsen av. Om man vill ha fred, då måste man förbereda sig för krig, säger Sergej Lavrov. Och det är så att han tycker att vi är då beredda att avbryta relationerna med EU om de här sanktionerna gällande Navalny inte försvinner. Och det är väl en sån här liten tanke i det naturligtvis. Han tycker att Ryssland vill ju inte isoleras från att leva i omvärlden, men de måste vara redo för detta här ändå då. Och vill du ha fred så förbered dig på krig. Och ja, det är väl växande spänningar tycker han att det skapar det här, och det är ju sant då. Och USAs utrikesminister
Anthony Blinken sa till utrikesministern då, sa till CNN måndagen att Vita huset överväger att vidta åtgärder mot Ryssland. Det verkar uppenbart att ett kemiskt vapen användes för att försöka döda Mr. Navalny. Och som sagt, vi minns att Sergej Lavrov har uttryckt sig i fråga om det här med analysen av det här vapnet då, C-stridsmedlet. Och analysen av det här gjordes alltså i Umeå. Och det har han ju uttryckligen nämnt vid namn. Så i någon mån så är han faktiskt medveten om det här. Och den här Blinken säger vidare att det bryter mot konventionen om kemiska vapen och andra skyldigheter som Ryssland har. Men ska man analysera det där så lär man ha tillgång till det, annars går det inte. Tillade han då. Vi tittar mycket noga på situationen och när vi har resultaten kommer vi att titta på det på lämpligt sätt. Kan man säga att man kan få in en del annat i vad det först förefaller vara. Och det ska vi nog inte heller utesluta att vi kommer kunna se inom en kort tid här. Och vårt rättssystem och de rättsvårdande instanserna är ju vad de är då naturligtvis som en konsekvens av Stockholmsbyråkratin och så vidare. Och det är ju en grannlaga uppgift naturligtvis. Och man vill då från myndigheter och samhällsskydd och beredskap byta ut Rakel då som är det system som polisen håller sig med. Och man säger då att det är mer eller mindre urmodigt och det må ju vara som det är med den saken. Men man kan väl också säga så här att om man nu för svenskt vidkommande inte förtjänar något stort förtroende längre i de här sammanhangen på grund av den uppvisade oförmågan att ta tag i det här med de här oligarkerna, de svenska oligarkerna som så att säga har exploaterat hela jorden med hjälp av den svenska statsförvaltningen och Stockholmsbyråkratin alltså. Då kanske man istället ska se till att den polisiära ordningen är på rätt köl i alla fall. Och ja, varför inte ta Huawei då när vi ändå är i farten? Då vet ju i alla fall att då kan ju polisen avlyssnas. Och då slipper man i alla fall den delen. Man kan väl säga så här, det handlar om vem som har kontrollen. Och det är väl svårt att tro att man helt lättvindigt kommer att släppa ifrån sig det som kommer. Och tro liksom att det här svenska befolkningen, de har minst fattat allting. Det verkar föga troligt faktiskt. Vi kan väl säga så här att Sveriges polis och militär skulle förbli i samma moraliska tillstånd. Ingen stor risk. Ingen stor risk. Faktiskt. Och ja, så att säga. Den känslomässiga orienteringsförmågan benämns moral. På så vis är det. Och ja, visdom är helat lidande. Så är det också. Det går inte att komma framåt utan en viss upplevelse av smärta. Det gör ont när knoppar brister. Så är det. Och det är väl viktigt att komma ihåg för alla. Och vi har haft ett litet Davos-möte digitalt då och det är ju faktiskt någonting att ta fasta på. Och det är inte minst då när det handlar om vad Xi Jinping och Vladimir Putin tyckte. De här två som, deras samarbete är väl inte kanske det som svenska medier lyfter upp främst. Har ni tänkt på det? Hur mycket skrivs det egentligen om svenska, i svenska medier om det kinesisk-ryska samarbetet? De uttrycker ju själva att det är ett strategiskt samarbete det här och det är en rad olika nivåer på det här. Och omfattningen är gigantisk. Men svenska medier, nej.
Varför är det så? Men däremot kan man ju säga så här att både Kina och Ryssland har ju faktiskt i, om inte klara ordalag, så är i alla fall inte jätteomskrivna ordalag. Kina har ju sagt då att den senaste tidens svårigheter beror på att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenhet. Det får man ju säga så halvrakt i alla fall då. Sådär. Men ja, och Vladimir Putin, han pratar ju ganska gärna om svensk russofobi då, och ryska medier publicerar ju gärna sådana här roligheter som det här med språk och ja, pride och sånt här. Det är så, görs lustigt på svensk bekostnad för att den svenska befolkningen kanske möjligtvis har kunnat förstå att det här är kanske inte sådär helt jävla lyckat i alla lägen då då. Men det är som det är. Och ja, Putin, han skrattar bokstavligen. Och tanken då på den här fjärde industriella revolutionen och Klaus Schwab. Och det är ju någon, en sån här grej som, vad ska man säga, det här med, åh titta här, den kommer här, och så the great reset liksom. Men vänta här nu för fan alltså. Vi måste ta det här i delar helt enkelt. Alltså, det här går inte så, att ta så på det här viset alltså. Och då är det väl så här då måste man kanske ta hänsyn till, är alla liksom världsmakter inblandade i det här? Håller de med om det här? Verkligen. Gör de det? Är deras göranden och låtande, alltså deras agerande, är det någonting som pekar på det? Överhuvudtaget. Eller finns det inte ens två sidor? Alltså finns det inte ens två sidor? Det är bara en sida. Och allt det här, det är bara en teater. För vad då i så fall? Det hade ju bara varit att köra. Eller hade de kört, hade det blivit, då hade folk rest till sig. Ja. Och den här kampen vi ser nu mellan då två huvudintressen då, så här, den finns inte. Det är en bluff alltså. Ja, och historien finns inte heller. Alltså det blir lite grann av det där, är man tillräckligt historielös, då kan man faktiskt tro att det är så. Men hur som helst, det är, han tycker då, han skrattar åt det här med den fjärde industriella revolutionen och Schwabs idé om ett planerat samhälle genom artificiell intelligens, robotar och sammanslagning av människa och maskin. Och det kan man ju tycka är liksom, ja det är väl i sig då rätt så tydligt att han inte tycker det där är så jävla bra idé. Och vem som är, vilka som är för det i de här grejerna då, kan man väl säga så här att, ja, det behöver man som vanligt inte gå längre än till Arsenalsgatan 8 för att konstatera. Och det är väl fint så. Och ja, det får väl nästan tänka oss så här då, då att Kina och Ryssland, alltså de kommer att leda den centralasiatiska landmassan i det här. Bort från det här jävla kolonialväldes ärret som sitter i alla länders folksjälar. Det är så det kommer att bli. Och man får ju vara lite sådär halvseg nu om man inte faktiskt kan acceptera det. Och ja, ordförande Xi, han säger ju samma sak då. Han gav läpparnas bekännelse som Putin då till klimatförändringar och koldioxidneutralitet. Och det är ju så, de befinner sig också i den opinionsbildningsmanege de befinner sig, och de måste ta sig vidare därifrån också. De har sin del av djupa staten att hantera i de här sammanhangen. Men vi kan väl säga att de i grund och botten sa så här att de kan, ja, World Economic Forum kan ta och stoppa tillbaka den där stora återställningen, ja, tillbaka i hålet där den kom ifrån då, eller under stenen då, sådär. Och ja, och Donald Trump, han hade såklart ingen aning om de här grejerna, att de håller sitta och kucklurar om det här och planerar på att de är samstämmiga. Och vad såg vi någonting om det i svenska medier? Hur de, vad de uttryckte och hur de uttryckte det? Kanske vi inte gjorde. Varför gjorde vi inte det i så fall då? Var det ointressant? Ja, det är för att Kina är en hård diktatur naturligtvis, som håller sig med privata monopol med svensk inblandning i. Det är ju inget skäl man kan anföra, nej. Det går inte. Och Ryssland,
Vad sa de då? De sa att de tänkte nästan avbryta med Europa. Om de avbryter med Europa, påverkar det på något vis de företag som har verksamhet i Ryssland? Har vi inga sådana företag? Är det någon speciell sfär som de här företagen är kopplade till någonstans? Inte? Nej. Men om det är det, så då skulle det kunna påverka de företagen då, i alla fall. Och ja, som sagt, det är dags för Dominion-maskinerna att komma in i blickfånget igen, och då kommer naturligtvis the usual suspects in i bilden igen. Lala. Ja, och det är väl ingen sådär, ja, det är ingen svår ekvation helt enkelt längre. Och ja, de tog då 6% av rösterna i något distrikt där i New Hampshire. Då är ju lite så speciellt, alltså de kan till och med se hur många procent det är. Alltså en oerhörd uppsikt som har haft på det här, alltså de måste ha haft rätt stora städambitioner för rätt länge sedan, kan man säga då, eller? Men det kan knappast vara tvärtom, alltså det är svårt att tro. Och ovanpå det så kommer den vitryske presidenten Lukasjenko och säger att han tänker lämna kontoret till ämbetet när fred och ordning är återinfört. Och han lovar att hålla öppna val. Men var det inte han som Eriksson har fått så mycket kritik för att hålla på med avlyssning åt honom då? Men vänta här nu då. Vem är det som egentligen som har bestämt där då? Han kunde ju gjort det här tidigare i så fall. Då var det inte lag och ordning alls, alltså, menar han. Eftersom man ska återinföra det. Restored, alltså. Jaha. Säger inte han egentligen att jag har aldrig bestämt här. Här har alltid djupa staten bestämt. Vem var det någon mer som sa så förresten? Fanns det inte en till som sa så? Jo, just det var han, ja. Just det, det landet med militär ombudsman, ja. Det var dem, ja. Ja, ja. Ja, mina vänner, det var en fredag. Och det står dramatik för dörren, som alla märker. Ni ska ha tack för att ni följer kanalen. Ni ska ha tack för att ni skaffar nya prenumeranter. Och vi är naturligtvis utsatta för restriktioner, som ni har sett i trådarna där. Det är ju så att ni försvinner från prenumerationslistan av er själva sådär. Och ja, det sker ju inte av sig själv helt naturligtvis. Men det är också så att någonstans i det här så måste så att säga kulissen upprätthållas också. Men prenumerera gärna på då, se till att ni är prenumeranter fortfarande i den händelse av att ni åkt bort då. Och som sagt, det är bra att ni får vänner och bekanta att följa det här också och diskutera de här små klippen då, mysen. De är korta och bra och diskutera med vänner och bekanta och sådär. Och ja, som sagt, tack för gåvor och bidrag på Swish och Patreon. Och återigen, slå upp, använd sökrutan på karlnorberg.se. Och sist men inte minst, telegramtjänsten är ett bra sätt att hålla sig i tid med vad som sker i det här. Och med det, mina vänner, får vi väl önska varandra en trevlig fredag. Och blir det något så hörs vi imorgon.